Där gillar jag att i min teckning så är det nämligen Snövit som sitter och lirar gura. Mm. Och Stålmannen som lyssnar. Mm. Jag tänker tänka att hon sitter där och bara... Oh pirates, yes they're all by. Sådär som liksom lägerelds eller bara... Welcome to the Hotel California, kör hon här. Och så kör hon Stålmannen och bara... Ja, bara... Exakt. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Varannat ackord för henne. Exakt. Och hon flyttar dessa barréfingrar som håller på att flytta fram och tillbaka. Så letar efter en ren ton. Och sen kör hon intro till Metallica's Nothing Else Man. Hon bara... Och hon vet så här, jag är lite för full. Mm. To pull it off. Det här är egentligen, och jag är inte den höjda gitarrist. Mm. Och jag sjunger hellre än bra. Mm. Fan, borde jag hålla på med det här? Då vänder hon sig mot Stålmannen. Mm. Och så ser hon hur Stålmannen har så här, förlåtande ögon och bara, åh vad du är härlig. Precis, och som alla duktiga flickor genom åren som har suttit där och bara, nej men gud du är skitduktig. Gud, kan du den där utan till? Nej men jag bara kör, säger Snövit. Nej alltså jag bara tar ut den, plockar ut den. Sluta prata med spelare. Jobbar med det här projektet. Skapelsen som vi pratar om, där man lyfter fram kvinnor i musikhistorien. Och det är ju roligt att se när vad händer när man byter ut rollerna. Maria i Sarah Hot Nights sa det i Kulturnyheterna häromdagen, att så här, ju rockigare musik de spelade, desto mer var folk tvungna, musikjournalister och sånt, prata om dem som ett tjejband. Ja, just det. Alltså, ju mer de liksom klev in på så här, den manliga domänen, så här, när det var aggressivt eller liksom hårt, så bara tjejerna spelar i tjejbandet när de spelar sin musik. Mm. Det är inte killar det här! Som att den så här, de liksom uppfunnen jätte, som var hon sa så bra typ, någon inbillad motsättning mellan så här, att vara tjej och vara typ förbannad. Ja, men precis. Ja. Eller liksom ha artist. Exakt. Mm.